börjar det bli dags att jobba lite igen. Efter... Det har varit lite längre rast eftersom jag var 45 minuter tidig. Så nu ska vi ut här. Ska vi ha... Det är lite. 11 kuppen. Och andra loken som då står framför där är på väg och ska alldeles strax rulla iväg före mig. Ska vi dra igång det? Thank you.
Jag har inte dragit ner mina vagnar än, så de... Där är mina vagnar man drar ner nu. Och så kommer han bara tömma luften på dem, så de står kvar. Tills jag kommer och går på dem från där. Och anledningen till att han kör så sakta här är för att 12-bromsarna uppe på bangården där. Tydligen lite trasigt, så man kan inte köra mer än 10 km i timmen över dem. Men det fixar de väl någon gång kanske. I alla fall, de ska ner de här, det var 573 meter vagnen. Jag fick ju uppgiften när jag tittade inte så noga. 1489 ton var det totalt där. Men jag återkommer sen när vi hänger på vagnen. Fick jag hjälp här av Gogge. Han ska även bromsa här. Kommer han kolla så att det är loss här först. Jag in och täcker en broms. Där. Sänker vi. Trycket 0,6. Där. Och tecken för loss. Och då lossar vi. Ursäkta om ni får vifta med runt lite. Och så väntar han nu på att det ska vara loss igen. Och där fick jag tecknen förklart. Vad bra, men han kommer komma fram här ändå och säga att det är klart så. Det brukar inte vara så att man får hjälp här, men nu skulle han ändå vara med och dra ner något annat tåg här. Det har varit ju himla lätt och smidigt det där. Ska vi se vad vi har då? Vi har 594 meter, 1489 ton och 1307 ton. Broms 87%. Och eftersom det är under 600 meter så räcker det till 100 km i timmen. Hade det varit 7 meter längre så hade det varit 601 meter. Då hade det inte räckt till 100. Då ska jag göra en gårapport. Och sen ska jag ringa tågklararen och se om vi får komma iväg en halvtimme tidigt.